De var samlade i Skinnskatteberg och därifrån åkte de. För de hade en avskedsfest i Abbotjärn. Så det där som har stått i tidningarna, det var lögn. Det stod i tidningarna att ryssarna visste ingenting, utan helt plötsligt så då i skydd av mörkret så åkte det bussar in till lägra. Och de skyfflade in dem i bussarna. Och det är ren jävla lögn, för de hade reda på, åtminstone det här i Abbotjärn, de hade reda på 14 dagar i förväg att de skulle åka härifrån. Hej och varmt välkomna till Sveriges fängelsemuseum och utställningen I förvar, repatrieringen. Jag heter Erik Anderman och arbetar som verksamhetsutvecklare inom konst vid Kultur Gävleborg. Och jag har haft förmånen att följa det här projektet som nu då har landat i den här utställningen i Gävle. Och den bygger på en mångårig research, en konstnärlig undersökning som har rört sig genom landet och i Gävleborg, i Hälsingland och Gästrikland. Och där konstnärerna Maria Backman och Hanna Sjöberg har följt olika spår och fragment av en särskild historia. Jo, här då på Durovägen. Då gick de, om det var två eller tre i bredd här då militären. De var väl ute på någon rast. De skulle väl luftas, antar jag. Och då gick de ju här och så sjöng de då. Den här militärsången som hon har spelat in på mig. Ja. Då. I Porsa jag, Magorsa jag, I Keima fader Tima jag, Stranda ma jag, Moskva ma jag, I Keima jag, Rogima jag. Det kommer jag ihåg att de sjöng så. 5 år gammal var Margareta när hon hörde den här sången sjungas av de ryska soldaterna utanför huset där hon bodde med sina föräldrar i Hagaström. Lägret låg där. Ja, det är en pampisen. Och sen kommer bilderna från, som är hämtade från Carl Larsson, Gävleborgs länsmuseum, som var hovfotograf och som var verksam i Gävle. Alltså när den här stora gruppen sovjetmedborgare skulle repatrieras, alltså efter kriget. Det här är nog rent av i hamnen skulle jag tro. Och uppskattningsvis var det efter kriget, så var det alltså kanske juli 45, så var det kanske omkring 25 000 sovjetiska medborgare som transporterades från Gävle till först i Finland, Raumo eller Åbo, och sen vidare till Sovjet så småningom. Ja, och då står vi här i rummet. Det är ett rum som är koncentrerat till mitten. Och den här arkivhyllan kan man väl säga. Och i det här arkivet så kan man hitta spår då av den här historien. Men också, tänker jag mig, den intensiva tystnaden, alltså glappen mellan de röster som det är möjligt att få fatt i. Ja, just det. Och det här, jag tänker att det blir väldigt intressant. Hur den här utställningen handlar om en särskild historia, men lika mycket vår samtid och vår förmåga att minnas, eller kanske oförmåga. Vill du berätta någonting om den själva liksom, rumsliga installationen här och hur ni har tänkt kring den? Vi kom ganska snabbt fram till att en sån här, vi ville ta hela rummet i anspråk. Så tänkte vi också att man kan gå runt,
Så det kom ganska självklart att vi gjorde en sån här lagerhylla som är både kan associera till arkiv och där man också kan sätta saker på olika nivåer, placera massa saker så här och göra en vandring runt hela berättelsen. Om vi ska börja att följa någon tråd i berättelsen då? Vi börjar så här, vi går så här med sols. Mm. Eller hur? Eller blir det med sols? Jo, det blir det. Så att vi har ljud i de här små högtalarna. Vi har 8 olika ljud tror jag att det är. Med intervjuer med människor som har egna minnen av de här händelserna. Och händelserna som jag syftar på, det är alltså flyktinglägren. I det här fallet så handlar det om främst om ryska krigsfångar som hade flytt från tyskarnas tvångsarbetsläger i Norge. Så att det är egentligen till största delen det handlar om i den här utställningen. Det här är faktiskt en som har omkommit under ett foto av någon som har omkommit under flykten. Jag tänker att den här bilden, den har ju flera lager i sig. Dels den historiska, det historiska lagret och det här ödet. Ja, just det. Men ni har ju också valt att smyga in och kanske avslöja i ert sätt att försöka hitta i det här materialet. Mm. Där man ser den här lilla musmarkören. Ja, precis. Och det signalerar ju om att vi befinner oss i den här tiden också. Ja, just det. Vi tappar inte bort den delen, utan den är en bärande dimension i hela den här utställningen, tänker jag. Den lilla detaljen. Ja, just det. Jo, alla berättelser är ju egentligen indirekta. Vi har ju inga egna minnen av det här, utan det är berättelser om berättelser som finns i många lager som återberättas. Och nu är ju nästan, alltså de flesta som var med levde under den här tiden, de är ju, finns inte längre. Utan det kan finnas ett fåtal människor kvar som har egna minnen. Mm. Men just det här också, hur vi gör kunskaper, hur vi kan lära oss om olika skeenden och fenomen och så vidare. Jag tänker att idag så börjar det kanske med en googling eller en sida på Wikipedia. Ja. Och där tänker jag att det är intressant, för ofta så bygger vi upp någon slags bild av en händelse på ett ganska associativt sätt. Där en länk leder vidare till en annan. Mm. Och de här rubrikerna som vi kanske navigerar efter, eller särskilda sökord. Mm. Mm. Och på något vis så tänker jag att det också går igen, den själva processen, i hur ni har jobbat med rytmen i den här rumsliga gestaltningen. Jo, det stämmer. Ja, det är en jätteviktig dimension i det här. Att det är ju inte en museal utställning, utan det är en konstnärlig gestaltning. Ja. Vi träffade en man som heter Konstantin som blev kvar i Sverige och som levde i Eskilstuna. Han hade kommit till Sverige 1941 redan som manskap på en av två, heter det, minsvepare heter det, minsvepare, som hade blivit instängda utanför Ösel av tyskarna, men sen deserterade bägge båtarnas kaptener med hela besättningen. Ja, och det var jaktmaskiner flög över och sköt. Och ingen blev träffad ens, vilket tur vi hade. Och då fick jag se kapten, 5 grader, kapten 5 grader höger. Ja, vi på hang. Då svarade han åt mig. Vilken hang, och det är Sverige. Inte så, men kapten har sagt att vi går till hang. Va? Men herregud, och vad vackert väder. Finns inte en moln och vaxa. Inte blåste som spegelvatten. Men gick mot Gotland. Då kom hydroplan, svensk hydroplan. 3 stycken kronor, alltså. Skiljetecken. Men man visste inte, man tänkte inte på den där Sverige, den där lilla landet. Man tycker det blir som ögonen och en skalle, en död skalle. Kanske man minns till exempel som i Lisma i Huddinge. Lennart till exempel, som vars föräldrar hade en gård, bodde nära lägret i Lisma. Lennart var
ofta sprang där i lägret och hälsade på de här sovjetiska killarna, för de var ju unga killar. Det först gick filmvisningar i lägret, konserter, man hissade flaggor och det trumpetades. Det kom mycket folk dit, ambassadmänniskor. Det var aktivitet helt enkelt i den där landsbygden som var ganska sömnig. Så det var en slags kulturspridning kan man också säga. Ja, till exempel den här filmen som heter, den heter Glada gossar eller något liknande, som visades i lägret i Visma. Och det är en sån här helt crazy film som är faktiskt jätterolig som jag har sett. Det går att hitta på nätet. Vi var ju bekanta med de särskilt ungarna. Jag var ju i 10-årsåldern då, vet du. För de hade film. De spelade här i en lokal. Ja, i Snöjons. I JGT-lokal. JGT-lokal, ja, just ja. Det. Då var det ju så jävla märkvärdigt om man fick se en film. Ja, visst. Vi förstod ju ingenting utav de där filmarna, annat än att vi såg att de åkte och krigade och grejer. Och motorcykel i skogen och bort omkring. Ja, så var det sådana filmer? Ja. Jaha, det var krigsfilmer bara? Ja, det var väl naturligtvis rysk propagandafilm som de skickade. För det var ju ryssarna som... Ja, just det. Men jag menar, mycket av så var det krigsfilmer. Ja. Och naturligtvis, om man tänker på det, så var det väl... reklam för kollektivjordbrukare. De hade väl traktorer och... Och lassa rover och grejer. Det var ju ryska naturligtvis. Och vi kom väl ingen, var väl ingen som kunde ryska. Nej. Och det hände ju också att det var, att det kunde vara amerikanska filmer också. Jaha, ja då, det kunde det vara. Sen då var det i JGT. De spelade ju film, de också. Det där ryssarna från Abushan som var där och tittade på det. Så man var ju bra bekant med dem. Ja. Jag vet inte, finns det fler som har ett sånt livsöde? Va? Anatolij Jemets. Chernigov. Sambir. Перемыши, Львов, Бережаны, Маасбург, Лихтенштадт, Штетин, Осло, Карлштадт, Багго, Абортьярн, Евля, Турку, Выборг, Калинин, Москва, Бронница, Петрозаводск, Сертовало, Ленинград, Соликамск, Мироп, Левсино, Брянск, Комсомольск на Амуре, Иркутск, Красноярск, Дудинка, Норильск, Чернигов. Skickad fram och tillbaka i olika tvångsarbetsläger i Sovjet. Och när efter flera år kom han tillbaka till sin hemby i Ukraina. Mm. Ja. Och det är ju en ganska typisk berättelse. För de som kom tillbaka. Du sa inledningsvis att det här särskilt är ett undersökande av den immateriella historien. Eller det immateriella arvet, kulturarvet. När ni har varit runt i Sverige då, har ni kunnat hitta några spår, alltså fysiska spår av de här rörelserna? Det är ju så här... mycket att så fort kriget var slut så ville man bara se framåt. Och sen var det väl också så att det var hemligstämplade militära uppgifter. Men
Till väldigt stor del så var det så att när kriget var slut, då ville man glömma det här. Barackerna revs, man brände dem eller sålde dem som sommarstugor eller lite olika saker. Och sen ville man se framåt, det här liksom föll i glömska, platserna växte igen. Det finns grunder kvar på en del ställen, men det är väldigt lite kvar. Och det kan finnas till exempel i Krampen, alltså i Skinnskattebergs kommun, finns ett litet museum. Där har man fått tag i, genom olika människor, man får tag i kanske såna små hantverksgrejer som de gjorde, de här flyktingarna. Kanske små liten ask eller någon liten grunka av plåt eller en konservburka eller vad vet jag. Och någon gjorde tavlor. Det finns en, jag har lånat målningarna av en man i Kolsva och fotograferat dem. Så att det finns kvar sådana saker, men själva lägren är ju väldigt igenväxta, försvunna. Mm. Man pendlar mellan det här att ha fokus och att inte ha fokus. Vill man sätta skärpan någonstans så kanske man inte lyckas hitta skärpa, utan skärpan är kanske utanför. Det här är en kartbild som jag har fått av en man som heter Torkel Hedgren. Han var skogvaktare i Smedjebackens kommun, just i det här lägret som heter Abborrtjärn. På något sätt hade han en sån här rysk karta, och det är så intressant, för vartenda litet höjd här har översatts till ryska. Alla namnen översatta till ryska, det är helt osannolikt faktiskt. Och här har vi en annan intressant grej, och det är Karl Gerhard som var inbjuden till Sovjet 1940 av Alexandra Kollontaj. Så han skrev reportage i Kojournalen, hette den det, va? Ja, på den tiden. Så småningom när han skrev den här kända melodin som heter Den ökända hästen från Troja, då hittade vi att han faktiskt har plankat melodin från den här filmen, Glada gossar-filmen. Det här är bilder som finns i ett arkiv från Jan Nordvall, vars farfar var läkare i Röda Korslägret i Nordnorge. Hans farfars bilder på ryska krigsfångar. Det är i samband med krigsslutet det här. Många var alltså i väldigt, väldigt dåligt skick. Dagen innan själva den här repatrieringen som alltså ägde rum den 10 oktober. Den 9 oktober så samlades de sovjetiska flyktingarna i lägret Abborrtjärn. De samlades vid Nyströms livs i Björsjö för att åka buss till Skinnskatteberg och sen därifrån med tåg till Gävle. Och då har en kvinna som heter Mary Jansson, hon berättade att hon var där, hon var kanske 10 då eller någonting. Hon var där med sin familj och skulle vinka adjö till de här sovjetiska killarna som de hade lärt känna under tiden. Och då var det några av dem. Det var ju alltså oktober och det var mogna rönnbär. Då hade de plockat en hel mängd mogna rönnbär och lagt en stor röd stjärna i gruset utanför butiken. De var glada och förväntansfulla. Och de ville komma hem till sitt land.